Chegando. No. Idag tänkte jag prata lite om 10 saker just jag stör mig på. Första saken är... Jo, det är när man sitter och äter. Och då sitter man och äter och sen så kommer någon. Och bara sätter bara... Andra saken är peace. Jo, det är nog när någon, när man sitter här och skypar och så bara man på webbkamera eller vad som helst, så har man i bakgrunden eller inte någon webbkamera. Vad heter det då? Det står inte. Har man där? Det där är bakgrunden. Det står i min pot! Lista ut vad jag gör just nu. Det här är min mic. Jag kan prata så här. Jag viskar det. Nej, jag brukar ha den här. Och här hittar man bort. Väldigt värdefullt. Och hon stör mig också på. När mamma har varit här. Hej, Mikael. Hej, vad gör du? Gör det här så här. Ja, men stäng dörren efter dig, mamma. Bra. Jag var så här, Mr. Lay. Ja, bara för det måste jag stänga min dörr också. Vart fan är vi? Vad fan händer med Stockholm? Vad fan? Vad händer med Stockholm? Mamma, jag har en bulldog. Ja, men Solsjö, du ska få en bulldog. Fjölke, ja, din mamma. Jag ger mitt barn allting. Tack, ni behöver inte applådera. Jag vet att det är bra. Sen stör jag också mig på när frisyren inte är bra. Nej, men nu ska jag till skolan. Mina fina är. Min frisyr. Oh my god, jag måste fixa till det. Jag har så mycket kvar. Nej, men jag hoppas ni tyckte om videon. Glöm inte att ge 3000 tummar upp. Och vi kan starta en Q&A. Vi kan starta en green screen. Vi kan göra vad som helst. Mamma, jag har fortfarande en bulldog. Klicka där för att prenumerera på min kanal. Klicka där för fan. Klicka. Exakt där. Kanske där. Exakt där. Tipp-tapp. Klick om din jag hade stött en självmord. Det är sant, jag hade självmord på riktigt. Det är sant. Klick om din